bakbent som var lite ganska långt bakom sig och lite nere i kroppen. Nu har man liksom en fin proportion på häst för, framför och bakom stavet. Så. Ja, och hon behöver inte bli lägre än så i halsen. För där kan vi bara skälpa henne att kunna lyfta strumpen. Så att halsen tycker jag är så mycket som hon gör. Det är ju inte långt. Hon tänker ju liksom här. Hon kommer bara hamna in bakom lot med näsan. Ja. Utan då måste man lära sig i den här fina halsen som man har. Det är bara att pusha upp. Boga lite manken. Ja, precis. Bromsar du där istället. Hon är jättelugn med det. Och tänker att all energi och allt det här framåt och grejen, det är lite ens största fiende. Ta vara på det där när hon växer upp lite så. Bara bromsa lite mjukt i det. För det är så det vill att det ska kännas.